Jag tror att vi behöver sätta kunden lite mer i fokus, alltså lyssna på kunderna lite bättre. Inte vara det klassiska som vi har pratat om lite tidigare här med ordermottagning och sådana saker, utan vara lite mer proaktiva. Sedan 1860-talet, men har varit i familjens ägo sedan 1971. Vi är 22 stycken, sitter utspridda i Västervik, Stockholm, Norrköping och här huvudkontoret Söderköping. Vi har en fördelning på 5 stycken säljare och övriga är ute i produktion då. Som det är nu så kör vi ju storformat och bildekor till enkla visitkort och komplicerade hårdbandsböcker. Så jag skulle säga att vi har bredden däremellan. Förut sa vi att vi trycker allt på papper, men nu har vi breddat oss och nu är det även syntetmaterial och bildekor och sådana saker. Så att det har breddats betydligt. Nej, det gör det väl egentligen inte. Vi har väl inte sållat ut så, men vi har ju en del speciella kunder som sysslar med kundundersökningar och sådana saker. Och då har vi hittat lösningar för att köra ax till limpa. Så sådana kunder är ju en stor del hos oss. Där man sköter allt ifrån trycksaksproduktion till distribution ut till post och sådana saker. Jag skulle säga att våran bredd och flexibilitet är 2 nycklar. Familjeföretaget har ju gjort att vi har kunnat jobba obekväma tider. Familjerna har jobbat hela tiden. Men vi har även inte tackat nej till någonting, för vi har haft som sagt en väldigt bredd också. Vi har kunnat göra mycket in-house. Förutom pandemin, men jag skulle säga att digitaliseringen är ju en del som vi måste anpassa oss till. Och jag tror som sagt att den fick en liten extra push här nu i pandemins tecken. Men så att den grafiska branschen kan anpassa sig och bli i synergi med digitaliseringen och inte bara ett substitut, utan det ska vara ihop istället. Jag tänker alltså framförallt är det ju med olika systemintegrationer och utnyttja den biten för att hitta marginaler. För det är trots allt så att man kanske måste skära bort en kostnad bland personalen, men då kan man hitta det via mjukvaror och så vidare och komma in den vägen istället. Jag skulle säga prio 1 i den när vi gick igenom, det var att det var molnbaserat så att det var lättillgängligt för alla säljare att komma åt. Oavsett vart de var, de behöver inte koppla in på massa brandväggar och ditten datten och sådana saker, utan de kunde vara vart de än var. Sommarstället, hemma, hos kund, den lättillgängligheten. Den gick rätt smidigt. Alltså, vi hade ju mycket stöd av Mattias på Mikai och sen så fick ju jag och en till hos oss sitta och plocka ut de viktigaste delarna, så då gjorde vi det ihop. Så jag skulle säga att det gick mycket smidigt. Jag tror det kommer bli viktigare på grund av att man behöver ha helheten och det är bra att inte behöva blanda så mycket, utan du kan ha samlat på ett och samma ställe och utnyttja en rejäl kraft i ett och samma system istället för att hålla på. Men givetvis så kan du integrera med andra, men enkelheten talar ju för ett system. Vi håller på att titta nu på att koppla ihop Unifound och såna saker för att kunna effektivisera den biten också. Vi är inte där än, men det blir ett steg i rätt riktning. Jag skulle säga att det är det här verksamhetsåret. Vi har ju brutit år, så vi har till sista juni 2021, så det är mitt mål i alla fall.
Ja, det tror jag definitivt. Och det är ju det här med webb-till-print-lösningar, webbshoppar och sådana saker. Och då är det viktigt att kunna ha det in-house också, tror jag, så att man har, jag kanske inte ska säga utveckling, men ändå en hög kunskap för att kunna driva de här sakerna, drifta det och sköta om det hela tiden. Det är jätteviktigt. Alltså det är, som jag säger, det blir ett samarbete mer än att det ska vara kund-leverantörsrelation. Alltså vi måste hitta samarbeten, och det är ju det jag är ute efter även med våra kunder. Och hitta samarbeten istället för att det ska vara köpa-sälja. Vi har ju ett rätt tätt samarbete. Vi var ju rätt tidiga in i Omikais system, och det kommer nog fortsätta på ett bra sätt här. Vi har pratat med Mattias, vd på Omikai, och starta utvecklingsråd och sådana saker, och jag tror det är lite det som jag pratade om innan, att han lyssnar på kunderna, och det känns bra. Då får vi ett bra samarbete där, så det tror jag kommer fortgå bra. Jag tror att vi behöver sätta kunden lite mer i fokus, alltså lyssna på kunderna lite bättre. Inte vara det klassiska som vi har pratat om lite tidigare här med ordermottagning och sådana saker, utan vara lite mer proaktiva. Hitta den biten. Jag tror det är återigen att lyssna, som sagt, och se om man kan hjälpas åt på ett ytterligare plan, så man inte bara blir en leverantör och ett kugg i ett hjul. Det kan ju vara att de har tjänster som vi har nytta av, som vi kan hjälpas åt och använda, så att man hittar den biten. Jag tror att beroende på med den här oförutsedda pandemin som är, så jag tror ändå att vi kommer ta ett steg framåt rent omsättningsmässigt. Jag tror att vår integration med Norrköpings tryckeri är fullt utvecklad, och vi har utvecklat våra sajter i Stockholm, Norrköping och Västervik. Ytterligare ett steg. Produktionsmässigt tror jag inte att vi kommer kanske ha någon jätteny produkt att sälja, men jag tror att vi kommer att förädla det vi har nu.